capitalism system. This has affected a range of political issues. In light of our message today, it has affected the choice of our leaders, even here in Sweden, to protect us from poisonous pesticides and GMOs. While other countries in Europe, including Germany, Netherlands, Italy, and France, are removing glyphosate from their food system, here in Sweden, we have been told, oh, we should be happy, it's so much safer than all the older pesticides that were in use. Bullshit. Yeah, bullshit indeed. So many of these pests have become resistant to the pesticide glyphosate and even the toxic GM plants that produce their own toxins. The chemical industry is now returning to the outdated poisons such as Agent Orange for a new weed and pesticide killer. This is unacceptable. These chemicals should not be in our food system. It scares me to think what will be the outcome of the generation of pest control where they use the new RNA technology. There is absolutely no way this will not affect us negatively. RNA technology is based on the idea of targeting genes in the pests with only a 22 base pair DNA sequence. To affect a gene, this does not have to be 100% matched. This can indeed work in our own cells, cells of our animals and our pets. And each of our cells in our body contains 6 billion bases of DNA. You want to tell me a 22 base pair sequence will not match up somewhere? I think not. In 2001, a small California biotech company called Epicyte patented a gene, which causes both men and women who eat it, in the form of any product, to produce antibodies to sperm. If the men eat the Epicyte gene, they produce antibodies to their own sperm, rendering them irreversibly sterile. If women eat the Epicyte gene, when they have intercourse, their bodies produce antibodies to the sperm that has been deposited, and they become infertile through the destruction of the sperm. Now, DuPont and Monsanto formed a joint venture, purchased the Epicyte firm, and, quote, commercialized the Epicyte gene. På 60-talet stod Monsanto i spetsen för detta missbruk av naturvetenskapen då man utvecklade ett avlövningsmedel, det beryktade Agent Orange, som spreds med en armada av flygplan och enorm omfattning i Vietnam och som resulterade i ett stort mänskligt lidande, inte minst genom de fosterskador som fortfarande visar sig hos den vietnamesiska befolkningen. They told us that Agent Orange was safe. They told us that DDT was safe, and now they're in charge of telling us if their own genetically modified foods are safe. Because the FDA doesn't require a single safety study, they leave it to Monsanto. Det ruskiga är att historien nu 50 år senare upprepar sig när Monsanto nu förstör livsbetingelserna för fattiga bönder och förgiftar dem med samma typ av växtgifter som användes i Vietnam. Det ohyggliga är att detta sker över hela världen och en gigantisk omfattning. Missbruket av vetenskapen är idag oändligt mer avancerad än för 50 år sedan. Tänk dig att du har skickat din lillebror eller din son för att köpa kött till middagen. Det är inte långt. Det tar bara några minuter att gå. Tänk dig att du väntar otåligt eftersom alla är hungriga och du behöver det där köttet för att kunna påbörja maten. Tänk dig att du äntligen hör de där stegen på uppfarten till ett hus eller i trappuppgången som leder till er lägenhet. Tänk dig att du sekunden senare har glömt allt vad mat och middag heter. Din son eller din lillebror andas knappt när han kommer innanför dörren. Du tar honom till närmsta sjukhus. Där får du höra läkarna säga till dig att inte vet om han kommer att överleva. Den här pojken finns inte längre. Den 2 januari 2003 korsar 11-åriga Silvino Talavera ett sojafält med Monsantos Roundup Ready GMO-soja i Paraguay, Itapoa. Han har handlat kött till middagen
i närbutiken och för att komma hem så måste han korsa det sojafältet. I mitten av fältet så hamnar han i ett moln av Monsantos glyfosatgift. Han lyckas ta sig hem men är så kraftigt förgiftad att läkarna på sjukhuset han tas till är osäkra på om han kommer att överleva eller ej. 3 dagar senare har han återhämtat sig. Familjen tar honom hem. Ett hem omringat av GMO-sojafält eftersom 50% av den odlingsbara marken i Paraguay består av soja. Av de 50% är 95% Monsantos GMO Roundup Ready Soybeans. Som kräver enorma mängder av Monsantos växtgift. Det glyfosatgiftet som Silvino förgiftas av. Välkommen till Monsantoland. Där skogen jämnas med marken. Den biologiska mångfalden utrotas. Där förgiftas jorden, växterna, vattnet, djuren och människorna. Så samma dag som Silvino kommer till sitt hem, en liten hotad ö i Monsantoland, så besprutas ett annat näraliggande GMO-sojafält. Idag blåser vinden åt fel håll. Växtgifterna blåser över Silvinos hem. Han dör en dag senare. It turns out that the current industrial agricultural model was based on surplus military products after World War II. They had extra bomb-making material that worked as fertilizer, so they created the synthetic fertilizer industry. They had excess nerve gas that they could use as insecticides, so they created an insecticidal industry. Det är ingen tillfällighet att skiljelinjen idag går kring inställningen till GMO. Återigen ser vi missbruket av naturvetenskapen när Monsanto inte vill erkänna de allvarliga skador som deras grödor ger upphov till. Systematiskt har denna obehagliga verklighet sopats under mattan. Det oerhörda som redan har hänt inom naturvetenskapen är att hela forskarsamhället villigt låtit sig köpas upp och spelar med i detta omoraliska spel. Det är få röster som berättar sanningen om jordbruksgifter och GMO-grödor som grödorna långsamt ger upphov till. På skador på njurar och lever och så småningom som ger cancer och andra sjukdomar. De utsätts för det mest infama förtal. Det mest flagranta exemplet är kanske den skotske, väletablerade och välrenommerade forskaren Puttstai som efter 40 år som forskare för 10 år sedan fick sparken från forskningsinstituten han länge arbetat. Uppsägningen skedde inom ett dygn efter att han i skotsk TV hade berättat om de krympande hjärnorna hos försöksdjuren efter att de hade ätit genmodifierad potatis. Med hot om åtal förbjöds han att mer tala om sin forskning. Sedan drog en grym kampanj igång för att ta heder och ära av honom. Den franske forskaren Seralini är kanske mer känd och han visade nyligen med sina systematiska försök med genmodifierad majs med och utan glyfosat hur hans försöksdjur på samma sätt som Puttstais djur drabbades av inre skador och inte minst av spektakulära cancersvulster. Även Seralini utsattes för det mest infama förtalskampanj. Många forskare har dock framträtt och öppet protesterat mot de omoraliska attacker som orkestrerades av Monsanto. Seralini vann nyligen ett mål i franska högsta domstolen kring detta förtal. Det är kanske ingen tillfällighet att det starkaste motståndet mot GMO finns just i Frankrike. TTIP är en del av denna omänskliga agenda och måste därför med alla lagliga medel stoppas. Demonstrationerna mot TTIP i Europa, nyligen med 40 000 deltagare i Hannover och hundratusentals i Berlin för ett halvår sedan, börjar nu närma sig samma nivåer som var nödvändiga på 70-talet för att få stopp på de vansinnigheter som då pågick. Idag är det ännu värre.
Och det är glädjande att allt fler nu börjar inse detta och att försäljningen av giftfri ekomat ökar dramatiskt är knappast någon tillfällighet. Motståndet mot GMO är massivt i Europa med 28 länder som nu har förbjudit GMO. Och i världen är stort är det nu förbjudna i 38 länder och med Ryssland som det mest prominenta exemplet. Beslutet att förlänga tillståndet för att få använda Roundup och glyfosat i Europa har nu skjutits på framtiden och motståndet växer. Att Monsanto varit på fallrepet en längre tid har varit väldigt tydligt. I Haag kommer nu en Monsanto-tribunal hållas i oktober där det kommer ställas till svars för sina missgärningar. Det är ingen tillfällighet att företaget nu är till försäljning. Vi lyckades få stopp på USA:s krigiska framfart på 70-talet. Och vi är på god väg att få stopp på Monsantos framfart även idag. Vetenskapen är på vår sida. Vi kommer att lyckas. Vi tänker kämpa emot Monsantos kränkningar av mänskliga rättigheter. Vi tänker inte stanna hemma. Vi fördömer deras tvångsförflyttningar av småbrukare och urfolk världen över. Vi säger nej till deras experimenterande med våra liv. Vi vet inte hur GMO kommer att påverka oss. Och vi säger nej till en värld där storföretag som Monsanto får fortsätta att förgifta våra liv ostraffat. Vi kräver att makten går tillbaka till oss. Till bönderna som borde få odla vår mat utan att förgifta oss människor eller miljö. Och till alla oss konsumenter som bör och vill veta vad vi äter. Ut med Monsanto! Ut med Monsanto!